Jägarförbundet är en intresseorganisation som organiserar ungefär 195 000 jägare i Sverige. Och utav dem så finns 15 000 här i Skåne län då. Så vi har för uppgift att ta tillvara alla jägarnas intresse, både vad gäller klövviltsfrågor och vad gäller småviltsfrågor. Det är här vi har chansen att träffa medlemmarna och i väldigt avslappnade former. Vi har framförallt möjligheten att ge kunskap, möjligheten till kunskap till jägarna och till den breda allmänheten. Har man ett intresse av djur, vilt då, hundar, skytte, fiske och lite jakt, så är detta alltså melodin att tillbringa två dagar här. Vi har fått fler programpunkter som besökaren kan njuta utav. Vi har fått fler utställare så att, och kommersen verkar att det var extremt bra. Så för alla handlarna så är det ett utmärkt tillfälle att just visa upp nyheterna.